Man får känslan av att ni är lite som ett gammalt gift par. Vi är ganska synkade, men gifta är vi definitivt inte. Inte, nej. Nej, men vi har jobbat ihop sen Senkväll med Lok. Josef har jobbat i princip med varje avsnitt av Senkväll med Lok. Det var någon säsong han inte var så närvarande, men ändå närvarande på något sätt, för du hörde alltid av den. Kunde mejla. Ja, just det. Det var precis då mejlen uppfanns. Ja, men det var nog ungefär. Nej, det var 20. Vi har jobbat sedan 30-talet. Ja. Vem är det som gör vad i er relation? Christian är programledare. Och jag är redaktör. Mm. Och skriver manus. Vi skriver manus tillsammans. Och så skriver jag själv ibland. Mm. Och så skriver Christian själv ibland. Och för andra året i rad så gör ni Melodifestivalen ihop. Vad kan vi förvänta oss av årets festival? Det är ju lite samma upplägg som förra året, att det är 32 låtar som slåss om 10 platser i Globen. Ja. Det får man inte glömma bort, att det är faktiskt kärnan i programmet. Det är lätt att vi sticker iväg och tror att vi är huvudgrejen, men det är vi ju inte. Nej. Så att om jag eller Josef blir sjuka, då kör de tävlingen ändå, har vi just fått höra. Men det är ju liksom någonstans här Sveriges mesta program, eller i alla fall SVT:s mesta program. Nej, det är ju Sveriges största TV-program. Mm. Får ni prestationsångest? Ja, varje dag. Får du det? Vakna på morgonen och bara... Ja, nej men jag verkligen. Det tror jag ingår på något sätt. Man måste ju få... man måste bli medveten om hur stort det här är och hur viktigt det är för väldigt många fans. Sådär, på något sätt. Och man vill göra det så roligt som möjligt och toppa förra året. Vad tycker du är Josefs bästa egenskap? Han är ju framförallt väldigt, väldigt, väldigt rolig. Mm. Det är svårt att tro. För han är så lågmäld, eller hur? Han är så lågmäld och tyst och sen så bara sätter han sig vid sin dator. Bara... Är du så hjärnan bakom och du är instrumentet på något vis som framför alstrarna, eller? Det är ju ett samarbete, men det kan ju upplevas som hjärnan bakom i och med att man kanske inte som tittare inte tänker på att det faktiskt finns någon som skriver manus. Men så är det ju även i andra program. Ja. Är det inte... Känner inte du ibland att du skulle vilja stå där, få den där credden eller få den där uppskattningen som faktiskt du får ganska mycket, Christian? Nej, jag skulle inte vilja stå där faktiskt. Det känner jag, har jag aldrig känt. Nej. Men klart, cred kan ju vara kul att få. Men det kommer nog. Mm. Eller jag menar, kommer. Det får man väl. Jo, men det blev ju, tycker jag, tydligt. Vi jobbar ju ihop i nästan 10 år och nu i och med Melodifestivalen så känns det tydligt att folk vet att Josef är en writer som är rolig. Liksom. Man har gjort precis samma grej i flera år, men just Melodifestivalen gör allting mycket större. Mm. Så då... När blir ni osams? Jo, men vi kan vara osams ibland om något skämt. Mm. Sådär. Faktiskt. Och vi kan vara osams om vissa prioriteringar. Så kan jag tycka, men det här är det roligaste. Jag vill öppna med det. Och du är så här, nej, då sabbar du för hela det andra upplägget. Eller så just det. Ja. För jag måste ju jag har ett helhetstänk om programmet. Mm. Det är inte bara Christian. Så det kan väl vara. Men det har inte varit några stora konflikter. Jo, men förra året så ville jag ju öppna hela Melodifestivalen med att sjunga en sång att jag har tagit det här jobbet för att jag vill bli homosexuell. Det bromsade du. Det bromsade. Med all rätt måste jag säga nu i efterhand. Det klipper vi bort. Tack, jättebra. Jag tycker du sköter det jättebra. Verkligen.